Hej, hej, hej! Ni är bra. Hej, hur är det? Är du bra med dig? Ja, det är bra. Är du bra med dig? Var det bra med dig? Ja, det är precis som det var någon där. Nej, det var bara rören. Det är precis som det var någon där. Nej, men det var rören. Hallå! Nej, det är bara rören. Det låter precis som att det är någon där. Ja, men det är hallå, ingen. Hallå! Det är ingen där! Hallå! Tyst! Hallå! Nej! Hallå! Det är ingen där! Hallå! Du, vad ska vi göra imorgon? Ska vi göra något kul imorgon? Det här är jättemysigt att göra något kul imorgon. Hallå, kan vi inte göra det? Hallå, kan vi inte göra något kul? Du har ju varit sitt hemma här hur länge som helst. Men jag vill inte, snälla, kan det vara tyst att titta på TV? Jag vill bara liksom gå härifrån. Ja, nej, jag tänker inte göra. Men jag vill inte ha dig här. Men jag vill vara här. Okej. Så vad tänker du? Ska vi göra någonting? Nej. Jo. Gå härifrån! Chilla. Vad ska du göra nästa helg? Ska vi göra något kul då? Jag gillar det. Snälla, lämna mig fel. Okay. Aj, sluta! Fan. Ska vi bestämma det då? På rygg. Hjälp mig. Hallå, jag ligger här. Jag ligger precis här. Gud, chilla. Ursäkta mig. Kan du klia mig i håret eller? Aj, sluta! Ursäkta mig. Nu tycker jag att du kliar dig. Aj! Nej, du rör inte den. Nej. Du skulle bara våga. Sluta! Skärp dig! Jag orkar inte att du ska härma mig hela tiden. Ja, men då går jag härifrån då. Så lämnar jag dig själv. Ja. Kommer du bli ledsen då? Ja. Kommer jag bli ledsen då? Käften! Det ringer. Ska du inte svara? Ja, där är telefonen. Ja, nu la de på. De har lagt på.
Det är ingen där. Jag hann inte!